Vilmas mamma har ADHD. Boken är skriven av Sandra Melander och Lydia Springer och illustrerad av Laila Stolpe. Vilma är 9 år och bor i ett radhus med sin mamma, pappa och lillebror Hugo. En fredag när Vilma kommer hem från skolan sitter mamma vid datorn. Telefonen ringer samtidigt som Vilma kliver innanför dörren. Det är moster Sara som ringer. Mamma svarar direkt. Hon pratar snabbt och högt. Vilma blir glad när hon hör mammas röst. Hon förstår att det är något nytt på gång. Men hon blir lite orolig. Hon vill se på TV och ta det lugnt, inte åka någonstans. När mamma pratat färdigt säger hon högt för sig själv. Vad var det jag skulle göra? Strunt samma. Sara vill att vi ska komma och fika. Det passar bra. Vi behöver handla också. Vill ni ha en smörgås till mellanmål? Frågar mamma. Vilma svarar att hon vill det. Mamma går till skafferiet för att ta fram bröd. På vägen till skafferiet ser mamma Hugos leksaksbil som ligger på golvet. Hon plockar upp bilen och går upp med den till Hugos rum. När hon är på väg ner ser hon dagstidningen och börjar titta i den. Mamma, var är min smörgås? Frågar Vilma. Vilma märker att mamma börjar göra flera olika saker. Hon gör en smörgås till sig själv och Hugo. När mamma kommer in i köket ser hon på klockan och säger: Oj, är klockan så mycket? Stå inte bara där, nu åker vi till Sara. När de kommer hem från Sara har pappa precis kommit från jobbet. Det är ju fredag, pizzadagen, säger pappa. Ja, pizzadagen, ropar Vilma och Hugo glatt. Han öppnar kylskåpsdörren. Det finns ingenting här att göra pizza av, klagar pappa. Jag glömde helt bort att handla, suckar mamma. Men mamma, inte igen. Blir det ingen pizza så är det här värsta dagen någonsin, ropar Vilma. Då blir mamma jättearg och skriker: Gå och städa ditt rum! Pappa ser bekymrad ut. Vilma springer upp på sitt rum med tårar i ögonen. En stund senare kommer pappa upp till Vilmas rum och säger: Vi åker till Ibbes och köper pizza istället. Det blir väl bra. Vilma följer med pappa ner till köket. Där möter de mamma som ger Vilma en kram och säger förlåt. Ska inte du passa på att ta en promenad medan vi köper pizza, frågar pappa. Ja, det brukar hjälpa mig att bli lugn, säger mamma. På kvällen sitter de i soffan och tittar på TV. Vilma blir irriterad på att mamma inte sitter kvar i soffan utan hela tiden gör något annat. Så när Vilma ska gå och lägga sig så vill hon att pappa ska läsa en saga. Hon är arg på mamma. Men det arga försvinner när mamma kommer in i rummet och är så där härligt busig som bara hon kan vara. Hon berättar häftiga hittepåsagor som Vilma älskar att höra. När barnen sover pratar mamma och pappa. Jag blir så ledsen när jag gång på gång blir så arg. Det är inte Hugo och Vilmas fel att allt blir kaos och att jag är stressad hela tiden, säger mamma. Pappa säger: Jag ser att du får kämpa med att planera och komma ihåg saker.
Du är ofta irriterad och blir lätt arg. Det kanske finns en anledning till att det är så. Jag ska ta reda på vem vi kan ringa för att få hjälp. Det går några månader och mamma har varit och träffat Ida, som är psykolog. En dag får Vilma följa med sin mamma dit. Ida berättar att Vilmas mamma har en diagnos som heter ADHD. Vid ADHD fungerar delar av hjärnan på ett annorlunda sätt än hos personer utan ADHD, förklarar Ida. En person med ADHD har svårare än andra att koncentrera sig. Och det kan vara svårt att göra en sak i taget eller planera och komma ihåg vad man ska göra. Man kan både bli stressad och arg av att inte klara olika saker. Och det kan vara svårt för andra att förstå varför man blir så arg. Vilma tycker det är skönt att någon annan förstår hur det kan vara att ha en mamma med ADHD. Mamma får medicin som ska hjälpa henne att koncentrera sig. Och efter en tid märker Vilma att det är lugnare hemma. De har fått en anslagstavla i hallen för att kunna skriva upp viktiga saker. Vilma tycker att det känns bra. Nu vet hon mer om ADHD, men nog är det ett konstigt ord. Du har nu lyssnat på en barnbok från Infoteket om funktionshinder. Alla våra barnböcker är faktagranskade av experter inom hälso- och sjukvård. I varje bok finns lite fakta om de svårigheter som respektive bok handlar om. Böckerna kan beställas från Infoteket.